Så, då inleder vi den 20:e delen i samhällskunskapsserien. Och det här blir ett avsnitt som blir lite mellanting mellan där vi började i serien med demokrati och mänskliga rättigheter och där vi avslutar serien med, det vill säga välfärdssamhället. Men jag kommer räkna det här till välfärdssamhället, de politiska ideologierna. Förhoppningsvis så kommer det under de kommande filmerna här att framgå varför. Men den viktigaste anledningen till att jag tar de politiska ideologierna här i slutet av kursen är, ja, det är egentligen två. Det ena är att i 1A2-kursen, som det här är en kurs som filmen riktar sig till, precis som 01B, så är de politiska ideologierna ett viktigt inslag. Men det allra viktigaste orsaken till att jag väljer att lägga de politiska ideologierna i slutet, i samband med välfärdssamhället, är att synen vi har på välfärdssamhället i väldigt hög grad präglas av den politiska grundinställning eller den politiska ideologi vi har. Olika samhällen i världen har löst välfärd på olika sätt. Och hur man har löst det brukar ofta kopplas samman med politiska ideologier. När ni hör en politisk debatt eller läser en politisk debatt, om den så ska handla om skatter eller sjukvård eller skola eller allmän omsorg och hur man ska lösa det, så är det en i grunden politisk ideologisk lösning som man förfäktar. Jag kommer här att koncentrera mig på de klassiska ideologierna konservatism, liberalism och socialism. Ge lite historisk bakgrund, ge lite teoretiskt innehåll. Men sen ska alla vara medvetna om att efter de klassiska ideologierna så har det ju kommit flera ideologier i dess spår. Vi har inte minst under 1900-talet erfarenhet av fascism och nazism. Under 1900-talet växte en feministisk rörelse fram som ur vissa perspektiv kan räknas som en ideologi, att feminismen skulle räknas som en ideologi. En del lyfter fram också ekologismen som en politisk ideologi. Och det finns politiska partier förknippade med även dessa ideologier. Som alla vet så finns det en uppsjö av fascistiska och nazistiska partier och rörelser. Men även feminismen är till exemplet feministiskt initiativ. Ekologismen, exempel i alla fall vissa perspektiv från Miljöpartiet skulle kunna räknas som ekologism. Och vad det handlar om när vi pratar ideologi så är det en grundsyn på samhället. Alltså någon form av paraplyperspektiv på samhället, helikopterperspektiv på samhället. Där man inte kanske i första hand tittar på enskilda detaljlösningar, utan mer tittar på de stora dragen. Vilket samhälle är vi vill leva i? Hur vill vi att samhället ska vara uppbyggt? Hur ser vi på samhället? Och där finns det olika drag och olika utgångspunkter i de klassiska ideologierna. Och jag kommer börja med konservatismen. Och inte helt taget ur luften.
För man skulle väl, ja, vad som är äldst och vad som är yngst. Men ett bra utgångsperspektiv på de politiska ideologierna, oavsett vilken av de tre klassikerna vi pratar om, skulle kunna vara den franska revolutionen 1789. Och konservatismen växte fram som en protest mot den franska revolutionen. I den franska revolutionen så gjorde borgarna, alltså i första hand invånarna i städerna, revolution emot kungamakten och de då styrande i Frankrike. Och det gav ju både vinnare och förlorare och säkert ett mellanskikt också. Men förlorarna var ju de som hade haft en maktposition tidigare. Och de stod i hög grad för den konservativa rörelsen. Och de ville bevara det gamla samhället så som det hade sett ut i många hundra år. Från medeltiden och fram till 1700-talet, så för den stora massan i Europa så hade det inte skett så hemskt mycket. Det såg ungefär likadant ut som hade gjort för tidigare generationer. Och det är klart att det hände vissa saker, men samhällsstrukturen såg ungefär likadan ut. Och framförallt så var det ett otroligt hierarkiskt samhälle. Väldigt toppstyrt skulle vi väl säga idag. Med en kung eller en furste i toppen och ett hov, en adelsklass under då. Och ett starkt prästerskap. Och den konservativa rörelsen som såg sig hotad ville bevara den här samhällsstrukturen. Man menade då att jämlikhet det var ett brott mot både Guds och naturens lagar. Att det var en naturlig ordning att det var ojämlikt i samhället. Så att man menade att det här var helt enkelt ett brott mot religionen. Och i Frankrike så regerade ju en kung utav Guds nåde, alltså att man hade fått, kungen hade fått makten direkt av Gud. Och det här var ju naturligtvis då, om man startade kungen, var det ju ett brott mot Gud ur det här perspektivet. Så det här var oerhört kraftiga argument man tog till. Jag säger det att conservare, alltså konservatism, kommer från latinets conservare och det betyder alltså bevara. Vilket vi känner igen ifrån till exempel konservburk, där vi bevarar mat. Ett lite modernare perspektiv på samhället var att det är klart att det skedde förändringar. Men skulle det ske förändringar så skulle det ske långsamt. Och det var inte utav elakhet eller utav någon sorts ondska, utan man tänkte så här att vi har en generation som lever nu. Och den verklighet vi lever i, den är uppbyggd av äldre generationer. Så att det vi har i vårt samhälle idag, det är något som inte vi bara byggt upp, utan det är ju många generationer som har byggt upp det här. Och då ställer man sig frågan, är det våran sak att rasera allting som äldre generationer har byggt upp? Att bara ändra på någonting som har byggts upp under lång tid. Och kan vi ta det ansvaret inför kommande generationer?
Och här känner vi ju igen en del diskurser som råder även i samhället idag. Ta till exempel miljö och klimatproblemen. Ska vi släppa ut en massa koldioxid idag och lämna över det till kommande generationer? I den aktuella kärnkraftsdebatten så resonerar man på samma sak. Ska vi bryta uran idag och lämna över det radioaktiva avfallet till kommande generationer? Så ett konservativt drag är att ska man förändra samhället, ja, då ska det ske långsamt och med eftertanke och med respekt för både äldre generationer och kommande generationer. Vi är liksom bara en liten kort, ett litet kort ögonblick i världshistorien. Och då måste vi inse våran, ska vi säga, lilla position i världshistorien. Om vi går vidare så ansåg den i alla fall tidigare konservatismen att det hierarkiska samhället var det naturliga. Det var så det sett ut och det var så det borde se ut i framtiden också. Nyckelord eller nyckelbegrepp för i den tidiga konservatismen var tronen, alltså kyrkan, altaret, tronen, alltså kungamakten, altaren, kyrkan och svärdet, alltså militären. Man värnade om kungahuset eller vilken, om man nu hade drottning eller kung eller kejsare, om religionen och om det starka försvaret. Och det här är ju drag som vi känner igen i en modern konservatism också. Och samhället liknades vid en familj, alltså att husfar, märk väl, far, inte mor, bestämmer. Det var en patriarkal rörelse det här. Men att husfar bestämmer men tar hand om de sina, om sin familj. Och det gjorde att den tidiga konservatismen också var tidigt ute eller sysslade med välgörenhet och volontärarbete. Och i många samhällen i världen idag så är ju volontärarbete en mycket vanlig, så att säga, fritidssyssla. Väldigt mycket av verksamheten sköts av det så kallade civilsamhället. Det kan vara föreningar, religiösa samfund, frivilliga organisationer av olika slag. Som löser mycket av det som vi i Sverige kanske förväntar oss att kommun, region, stat ska ta hand om. Nu försvinner en del av texten här, märker jag. Men att idag så menar de som bekänner sig till de konservativa att man ska inte utöka skillnaden med konstlade medel. Det vill säga framförallt då skattemedel, bidrag. Man värnar om kärnfamiljen och traditioner och man lyfter också fram försvaret och nationen som viktiga värden i samhället. Men att traditionella värden som kärnfamilj, alltså mor, far, barn, man värnar samhällstraditioner. Det militära försvaret, inte minst, men även civilförsvaret och den nationella identiteten. Och att man kanske inte i första hand ska lösa sociala problem med hjälp av bidrag. På ett sätt så kan man säga att liberalismen står i andra ändan. Liber är det latinska ordet för fri. Och frihet är en grundläggande värdering i liberalismen. Det är en frihetsrörelse. Men den har väldigt många olika spår och grenar. Men frihet är en gemensam nämnare. Och
Vi känner ju igen väldigt mycket utav det vi redan har pratat om i kursen i de mänskliga rättigheterna, även den svenska grundlagen, som sådant som den liberala, tidiga liberala rörelsen slogs för. Yttrandefrihet, religionsfrihet, alla människors lika värde, näringsfrihet, alltså att vem som helst ska kunna starta och driva företag, frihandel, alltså en handel utan tullar och handelshinder av olika slag. Det som brukar kallas för protektionism. Rättigheter till privat ägande, marknadsekonomi och valfrihet för individen. Och individens frihet står i centrum. Och beroende lite på om man står för frihetstanken och mänskliga rättighetstanken eller individualismen, så får man olika politiska spår. Även här kan vi se grunden i efterdyningen av franska revolutionen. Och inte minst industrialismen och den industriella revolutionen. Där ett helt nytt samhälle växte fram i Europa. I England, Storbritannien, kanske andra halvan, slutet av 1700-talet. I resten av Europa mer och mer under 1800-talet och tidigt 1900-tal. Där de gamla strukturerna som vi pratade om i konservatismen försvann och nya makthavare växte fram, inte minst ekonomiskt. Köpmän, handelsmän, men också nya fabriksägare, de som hade tillgång till råvaror och så vidare, blev oerhört rika på industrialismen. Och de ville ha sin frihet. Inte minst att bedriva näringsverksamhet. Men också kunna handla fritt. Och behålla sin privata egendom. Så att man kan säga att den tidiga liberalismen var en sorts medelklass, övre medelklass rörelse. Där de som tidigare inte hade funnits i samhället fick mer och mer ekonomisk makt, men fortfarande slogs mot motades utav en kungamakt i många delar utav Europa. Man tyckte att man var de som drev fram det moderna samhället, men man hade ingen politisk makt. Man menade att varje människa skulle ta ansvar för sig själv och att staten inte skulle lägga sig i näringslivet. Och man började se en politisk omvälvning här. Att kungamakten borde ersättas med en konstitutionell monarki, alltså en monarki som regleras av grundlagen, och en parlamentarism, alltså ett folkvalt parlament. Så här ser vi tidiga drag, nu pratar vi 1800-talet, tidiga försök till en demokratisering av samhället. Och i den tidiga liberala rörelsen så inkluderades, kanske inte hos alla men hos många, även hela samhället, det vill säga även kvinnor. En liberal skribent som Carl Jonas Love Almqvist till exempel, han propagerade eller framhävde kvinnors rättigheter och rätt till möjligheter i samhället. Och även andra debattörer. Man kan väl lyfta fram två grenar inom liberalismen. Dels socialliberalismen som
kanske mer tänker på människors lika värde och de olika friheterna här. Där individen ska ha möjlighet att utveckla sig själv och även ta ansvar för sitt eget liv. Men att det ska finnas ett starkt socialt skyddsnät. Till exempel statligt eller på annat sätt organiserad sjukvård, utbildning och omsorg. Och den andra grenen är den så kallade nyliberalismen eller den ekonomiska liberalismen som kanske framförallt tänker utifrån privat äganderätt, marknadsekonomi, näringsfrihet och att man tänker i avsaknad av stat. Så att här tänker man kanske mera ekonomisk frihet än människans möjlighet att förverkliga sig själv som man gör i socialliberalismen. Och som vi kommer att se senare i kursen så socialliberalismen kanske idag har blivit en snarare en gren av kanske socialdemokratin eller delar av den liberala rörelsen. Medan andra delar kanske koncentrerar sig mer på att avreglera statlig och annat i ekonomin. Den sista av de tre ideologierna är socialismen. Och man kan säga att också den har sin grund i den industriella revolutionen. I och med att vi fick fabriker och industrier så fick vi också en arbetarklass, en industriarbetarklass, gruvarbetarklass och så vidare som växte. Men som blev de nya svaga i samhället. Det var de som genomförde det arbete som gjorde att fabriksägarna blev rika. Som gjorde att köpmännen blev rika. Socialism kommer från latinets socio, medmänniska. Vi känner igen det också i social, att vara social. Och en tidig tanke hos socialismen var att produktionsmedlen som vi pratade om i ekonomiavsnittet, till exempel fabriker och maskiner, borde ägas gemensamt utav arbetarna eller i form av en stat. Så att det var en kollektiv rörelse, det vill säga att det är inte en person som ska äga det som alla arbetar med, utan man ska dela på produktionsmedlen. Det borde ägas gemensamt. Och grundtankarna till detta finns hos Karl Marx och Friedrich Engels som var viktiga ideologer inom socialismen. Och marxismen förespråkar att produktionsmedlen borde ägas gemensamt av alla. Och på så sätt skulle man ju utjämna skillnaderna i samhället. Marx och Engels menade att en hierarki, alltså det feodala med en kung eller en furste i toppen och ett litet hov och prästerskap och en stor bondebefolkning i botten, bara hade ersatts av en fabriksägare, några rika köpmän och en utfattig arbetarklass. Men om alla ägde allting gemensamt så skulle de här skillnaderna utjämnas. Orättvisorna skulle utjämnas. Småningom så
splittrades socialismen i en revolutionär socialism. Där man menade att enda sättet att genomföra det här på, det var att göra uppror mot kapitalismen, kapitalägarna, alltså de som ägde kapitalet, produktionsmedlen. Och i historien har vi ju sett några sådana här socialistiska revolutioner, och den mest kända är ju den ryska revolutionen. Men man menade att det här kommer inte att ske utav egen hand, eller på egen hand, utan att det här måste ske med mer eller mindre våld. Men den stora socialistiska rörelsen idag, det är ju socialdemokratin eller den reformistiska socialismen. Och vad innebär då det? Jo, socialdemokratin tog ganska tidigt avstånd ifrån den väpnade revolutionen. Och man tillsammans med liberalismen förespråkade en parlamentarism. Alltså ett parlament som var genuint rättvist. Det vill säga att alla kunde delta i de offentliga valen och de på så sätt ta plats i parlamentet. Så att den tidiga rösträttsrörelsen, den tidiga kvinnorättsrörelsen var ofta socialistiskt, alltså socialdemokratiskt influerad. För man menar på så sätt, i och med att arbetarklassen var den stora, folkrikaste klassen, så skulle man få makten på det parlamentariska sättet istället. Och socialdemokratin blev ju den stora socialistiska rörelsen och är väl i världen idag. Ja, det beror ju på hur man räknar Kina förstås, med 1,4 miljarder människor och en kommunistisk, maoistisk socialism i grunden. Men där är det en för djup ideologisk diskussion för att vi ska ta den vidare. Men i väst så blev socialdemokratin störst, och den tidiga socialdemokratin i Sverige, så splittrade Socialdemokraterna 1920 i det som idag är Socialdemokraterna fortfarande, och det som på väldigt många slingriga vägar idag blev Vänsterpartiet, men som under stora delar av 1900-talet var en revolutionär rörelse. Och som vi såg tidigare så har Socialdemokraterna haft en maktposition i Sverige under många, många år. Inte minst under 1900-talet. Och när jag säger socialistiska partier idag, då kanske jag tänker på Vänsterpartiet, som ju inte är en revolutionär socialistisk rörelse idag, utan kanske snarare som socialdemokratin var för 20, 30, 40 år sedan. Att vård, skola och omsorg ska tas om hand av det gemensamma, skattefinansierade. Alltså välfärdssamhället ska skötas av stat, kommun och region. Man menar att med skattevägen kan man utjämna skillnader i samhället. Så att istället för att på revolutionär väg ta över produktionsmedlen, så menar man att ojämlikheter kan minskas med hjälp av högre skatter för de som tjänar mer. För att på så sätt kunna bidra till den ekonomiska försörjningen för de som tjänar mindre eller inte tjänar alls. Och skatterna betalar ju då också för välfärden, som vi kommer att se senare i kommande avsnitt. Så där slutar vi denna ideologiska presentation, eller ideologipresentation, och fördjupar oss mer i de här bitarna i kommande avsnitt.